Ja, Svea, nu närmare sig att åka ner till Halmstad då för det här rikslägret, ja. Vad säger du? Hur är dina tankar kring åka du här på måndag? Det ska bli kul. Det ska bli lärorikt och alltså, att spela med alltså, sådana bra spelare typ. Ja. Det ska bli nytt motstånd så. Och den här resan fram tills du blir uttagen då, hur har den varit? Har du känt där att ja, jag kanske kan ha chansen att komma med, eller hur har alltså, tankarna gått? Till själva ÖFF så var det ju, alltså, det var inte så många målvakter, men chansen var ju lite större. Men ute i Riks så var det ju verkligen, alltså, då visste man ju inte. Nej, så då var inte, alltså, chansen kändes inte så stor. Nej, nej. Men du kämpade på, man kanske inte behöver tänka så mycket på det där, utan helt enkelt göra en bra insats. Ja. Och vad hoppas du på det här lägret nu då? Vad tror du det kan ge? Jag hoppas på att bli en bättre fotbollsspelare, en bättre målvakt. Mm. Jag hoppas på att lära känna nya fotbollsspelare från hela Sverige. Och jag hoppas ju självklart på att bli uttagen till Bosön då. Det har du ytterligare ett mål, ja. Ja. Lycka till med det. Tack. Ja, Maximus, du är en av de här som är uttagna till rikslägret i Halmstad. Ja. Hur var det att få det beskedet nu när du fick det för någon vecka sedan här? Nej, men det var jättekul. En lättnad känsla. Det kändes bra. Hårt jobb. Så att, ja, kändes välförtjänt. Det kändes så, ja. Ja, härligt. Men var det något du räknade med så? Eller hur gick tankarna? För du har ju varit med på lite uttagningar innan och ni har träningar och så vidare. Jo, men det kändes. Det var ju målet liksom. Ja. Med hela grejen att från första öppna uttagningen att ta sig hela vägen liksom. Så att nu är det väl bara fortsätta kriga på, göra jobbet. Och vad har du för förväntningar nu på det här lägret som ni drar till då i Halmstad i början på juli? Ja, mycket bra träning, lära, även få tips och tricks hur jag ska bli ännu bättre. Och ta del av teorin. Och Gabriella, du är en av de här som fick komma med till rikslägret i Halmstad. Och när du fick beskedet då, minns du vad du tänkte och hur kände du? Nej, alltså jag var bara väldigt glad. Det är klart, det var väldigt kul att få reda på det. Och, ja, bara jätteglad och stolt. Ja. Men vad var för förväntningar nu då på det här lägret, rikslägret? Nej, alltså efter Halmstad så har man ju såklart stora förväntningar. Att det ska vara bra spelare där också. Mycket bra träningar, hoppas man på. Ja, bara väldigt kul. Vad säger du annars om din säsong här nu då? För du har ju allt mer, du är ju med nu bara i A-laget egentligen så att säga, och tagit en plats där. Hur har säsongen varit tycker du? Det har varit väldigt kul. Det har gått ganska snabbt. Jag vet inte. Det har bara känts bra. Jag tycker ändå, vi var ju med om lite A-laget förra året. Så kändes ändå kul att ta det steget och gå upp helt med A-laget. Inga konstigheter att vara med bland de stora tjejerna? Nej. Som det heter. Nej. Inga konstigheter? Nej, väldigt kul. Väldigt kul. Lycka till nu på lägret. Tack så jättemycket.